Stycket heter Belonging från Anna-Lena Laurins skiva Peace from the Silent. Musiken beskriver hennes känslor och stämningar från Söderåsens nationalpark där hon bor och arbetar sedan många år tillbaka. Det är hennes debutskiva som klassisk tonsättare. Men musiken är och har varit hennes stora passion i livet i många år. Jag har alltid haft musiken väldigt central i mitt liv. Jag älskar djur. Har alldeles för många djur. Men det gör gott. Naturens skönhet och stillhet är en förutsättning för hennes skapande. Därför blev det en chock för henne när ett gruvbolag dök upp med planer på brytning av kaolin i nära anslutning till nationalparken. Trots flera år och ansträngningar har bolaget ännu inte fått tillstånd till brytningen, som bland annat innebär en stor mängd lastbilstransporter genom området varje dygn om det blir av. Hon är engagerad i motståndet mot gruvbrytningen, och i stycket Resistance beskriver hon sina känslor inför det hon ser som ett stort miljöhot. Jag bor granne med en eventuell framtida gruvtäkt, ett dagbrott, och jag bor i en sagolik miljö. Här är alldeles fantastiskt. Här är hur många skyddsvärda områden som helst som är tysta och synnerligen bevaransvärda. Och där vill man alltså exploatera hela området till förmån för någon vinning som inte kanske känns så relevant i dagens globala tänkande. Hennes debut som klassisk tonsättare leder nu till en rad engagemang, inom kort ett orkesterverk i samarbete med Norrlandsoperan, ett uropförande i Tyskland och eventuellt ett i USA, samt beställningsverk åt Musica Vitae. Hon är åtminstone delvis på väg bort från jazzmusiken. Jag följer min näsa, det blir så bara. Jag har, alltså det jag uttrycker, det jag skriver, det finns inom mig och vill ut. Stråkvartetten som är på plattan är, kan man säga, det renodlade första klassiska stycke jag har skrivit. Så renodlad jag nu någonsin blir, kan man väl också uttrycka det. För jag har väl alltid, med anledning av den bakgrund jag har, alltså uttryck ifrån andra genrer i min musik. Men det är absolut renodlad konstmusik. Och stråkvartetten är väl det. Och, sen har jag ju tidigare skrivit saker som tangerat varandra. Jag har skrivit trumpetkonsert där Håkan Hardenberg har spelat och Anders Bergkrantz, min man. Och det var ett stycke som var 50-50 jazzmusik och klassisk musik.